Och det handlar om årets segerrikaste häst på Kalmartravet år 2016. Hans Kreba är på väg, så att det är nog han som ska få priset. Det handlar om Baron Max. Ägare till Baron Max, det är Hans Krebas och stall Askbring och son. Om det stämmer väl? Stämmer jättebra. Och fyra segrar 2016. Ja, det blev det. Nej, det... Och det räckte ju. Det räckte. Det räckte. Nej, det var tacksam. Ja, naturligtvis. Och 2015, vem var det då som var årets segerrikaste häst? Det var Conor Motion. Så det är kul att stå här för andra gången i rad. Det förstår jag. Och 2017, vad har vi tagit fram då? Ja, många fler hoppas jag. Så det är fina unga hästar på gång. Och jag hoppas Max och mina andra hästar utvecklar ännu mer. Så det ser bra ut inför detta året. Och Askebring, stort grattis. Tack så hemskt mycket. Och hur känns det att stå här uppe och ta emot ett pris? Ja, lite ovanligt, men mycket härligt. Det förstår jag. Och Baron Max, är det enda hästen på agendan eller har ni flera? Nej, det är den enda hästen, ja. Och det gjorde ett bra debut 2017. Mycket trevligt detta. Ja, det förstår jag. Och det som Hans säger, det är ju bara att hoppas att det fortsätter och knalla framåt 2017 också. Jajamän, jag är jättesäker på det med det här härliga gänget. Så ska det låta. Det är härligt när hästägarna berömmer. De jobbar ju lite grannar, tränarna och hästskötarna. Absolut. Så är det. Men han är ju inte bara en tränare inom travet. Han är ju en fantastisk hockeymålvakt. Ja, jag fick se det här nu. Ja, det var en härlig, härlig känsla där för honom med. Tänk... Hålla sig i målburen. Ja, annars hade han ju trillat omkull. Ja, absolut. Jag menar, Håkan Hedenqvist, han fick ju hålla sig i sargen. Och hade inte han haft målet att hålla sig... Tänk om han hade varit utespelare, för han skulle sluta. Ja, vågar vi inte gissa bara. Nej, jag vet hur svårt det var. Jag hade ju klubban och stör mig mot. Och hade jag inte haft den så hade jag legat sprattlat. Exakt. Jag förstår när du kom till Sverige. Så det finns ju det här myntade uttrycket, den flygande holländaren. Jo. Har du hört det några gånger? Jo, det har jag hört. Har du googlat det? Nej, men det är ju, alla säger flygande. Det är ju, ja, alla, ja, flygande. Vet du var det kommer ifrån då? Jag är från Holland. Ja, det var faktiskt så att det var en holländsk skeppare som aldrig kom runt Goda Hoopsudden på havet, alltså på sitt skepp. Hej. Och då så bestämde han sig för att flyga över med skeppet. Lite sen lite spökhistoria. Okej. Okay. Nu går det här ett vilt hela Sverige, alltså. Den sprattlande holländaren, har du hört talas om honom? Nej, men ni kommer att få säga det. Jag blir säkrare och säkrare för varje avsnitt. Och det... missa inte sista avsnittet. Nej. Nej, men det var en jättekul grej. Och sen, som sagt, jag ser lite kaxig ut. Jag är ganska ödmjuk av mig själv. Men jag ser ju lite kaxig ut på det här videon. Men det ska man vara. Ja, du uppträder väldigt kaxigt. Det kommer jag ihåg. Alltså. Mm. Du är en tuff holländare. Ja, men jag har aldrig rätt till det. Den sprattlande holländaren, stor applåd!